det er fuld fart, vet du. Han måste vara skicklig där, och sen har de några draglina där, ja, som kan... Någonting sånt för vi i alla fall. Tack, tack, Io! Spratcha om Peo! Spratcha om Peo, spratcha! Tack, tack, med förmodligen på hand. Eller torsdag kväll är jag framme. Vi åker imorgon. Eller idag. Idag? Filmar han med mig här nu. Så han är folk som är med på bilen. Vet du vad vi ska göra sen? Polera upp den lite sen. Den har legat i sjön så länge. Så kan vi stå här framme och göra så får vi med lite rörelse. Tar du lite bilder du ställer så här. Du får lite riktiga. Me and Mr. Bond, yes? Allt i allo, ja. Jag får vara den där undersåtan. Ska jag ta lite bilder på er då? Han vill filma. Du filmar eller? Ja, filma. Ja, filma så vi har allting klart. Liksom, vet var du ska sitta. Hur vi ska läsa av. Och tre punkter, jag bara sitter. Och tre punkter ska vi göra. Alltså, du skulle sova den. Se parlo mica che non caricare la vita. Cucina vabbè. Dove va sta roba? Va, dai, va bene. Sì, abbiamo un frag di qua, esiste qua che ti va salte. Gunna. Adesso più. Also, Bill.